Karin Hirn från East Capital, hur arbetar ni med ESG-frågor? Så inom East Capital Group idag har vi faktiskt olika delar. Men om man ska titta idag, det var det jag pratade om på ESG-dagen, om specifik investeringar i tillväxtmarknader och så kallade frontier markets, som realtid valde att kalla för tuffa marknader. Och det stämmer, det är rätt tuffa marknader, det är ganska komplexa frågor. Vårt sätt att jobba, och vi har jobbat nu i dessa marknader nu redan snart 25 år, är väldigt mycket att ha en dialog med företag. En dialog för att först ta reda på hur de jobbar med de där ESG-frågor, för att oftast dessa företag är inte speciellt bra på att redovisa, för det finns inte så mycket granskning heller, det finns inte många andra investerare som bryr sig kanske. Så det är väldigt mycket att ta reda på själv, mycket information själv via våra egna analysverktyg. När vi har väl gjort det och samlat, gjort en egen granskning, då kan vi identifiera vilka svagheter bolaget har. Och då jobbar vi mycket med aktiv påverkan med långsiktiga perspektiv. Ser du några problem med investeringar i exempelvis Kina, Ryssland och så vidare? Det är klart att det finns problem. Vi tror dock att det är väldigt viktigt, som sagt, om man är långsiktig investerare som vill jobba med hållbarhet och vill försöka kanske hjälpa planeten att nå till exempel Parisavtalet mål och så vidare, då är det svårt att undvika tillväxtmarknader. Så det är väldigt viktigt att finnas på plats. Det är väldigt viktigt att ha täta kontakt med dessa företag, för återigen, de kanske inte får så mycket press från andra. Och vi jobbar då så pass nära som möjligt våra företag. Men vi är inte heller naiva. Vi förstår, som sagt, att det här är väldigt komplext. Men det är genom att vara en aktiv aktieägare att man kan, tror vi, ändå nå rätt långt. Du är själv placerad i Hongkong. Hur tänker du, hur ser du på skälen att vara på plats i öst när ni har mycket verksamhet där borta? Så förstås är det väldigt en specifik period här med coronarestriktioner och så vidare. Men finnas på plats har varit just att träffa bolag och besöka dem och att generellt ha en nära dialog med dem. Så att vi har ändå rätt, även om vi inte kunnat resa på samma sätt som vi gjorde förut, finns det också nu många olika sätt att träffa bolag. Så det har funkat faktiskt rätt bra.